välkomna till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Vi är tillbaka i de djupa skogarna i Östergötland och närmare bestämt på Boxholm. Ni som följer kanalen har ju kanske sett avsnittet när vi jagade älg med ställande hund tidigare. Då var vi också här på Boxholm. Och idag så ska vi försöka oss på samma sak, det vill säga jaga med ställande hund och älg. Och med oss idag har vi Linus som yrkesjägare här och Joakim som har väldigt duktiga hundar. Så häng med! Okej, bort är vi nu. 300-400 meter. Okej, så nu börjar det bli dags att bli försiktig. Absolut, det är nu de börjar lyssna. Och vinden är framförallt viktig nu, så in i veckan. Så jag förklarar vad vi gör nu. Vi kan visa. Ja, har vi vinden så här ungefär, va? Stämmer fint. Tanken är ju att gå ner i botten och framförallt runda upp lite grann till. Just det. Så att vi kan gå rätt in i vind på det. För vinden är ju vind och ljud. Det är ju det som är våra fiender just nu. Exakt. De två går liksom inte att fuska med. Aldrig. Nej. För älgen ser ju inte superbra. Nej. Men näsa har de. Näsa och öron. Absolut. Ja, men nu har vi hunden. Det smäller ju som bästeskott går det. Men det där vi är på 350 nu, det är gallrande. Bara försöker ta ut skallringen där. Nu har vi dem på 250 meter. Så det gäller att välja varje steg och lyssna så att hunden skäller när man går. För det tar ju bort ljudet för älgen. Så att man tystnar hunden så stannar man. Så man bara går när hunden skäller. Snurrar ju lite vinden här alltså. Det är lurigt, alltid lurigt, men borde hålla i och med att de står där nere. Alternativet är att försöka glida ner. Ja, kan ju inte glida ner vad som har kontakt med öppet där ifall de kommer här. Jag bara vill att de ska ösa på lite bättre. Försökte ta oss ner i det lite tätare, för här är det lite för öppet för att gå rakt mot dem. Och så tar vi det sakta ner i gallringsskogen. Älgarna verkar stå ganska stilla, men de jobbar ju fint där så att vi kan nog se var de är någonstans genom att se hunden. Ser jag hunden? Ser du? Jag ser något i rörelse. Såg svansen där. Lugna och lite grann att gå rakt in i det. Jag var drömmen om att hade kommit ut i den maskinen. Jag verkar inte så irriterad. Jag är inte så mycket utför. Du har sett kor eller? Jag såg en älg. Jag kan inte säga vad det var, men det förmodligen kom.
och så mer eller mindre hålla huvudet ner i marken där uppe. Men du vet, där uppe, där ser vi älgen. Där ser vi älgen. Men vi tar jättesakta så borde det gå. Vi har ju tätt emellan alltså. Vi tar liksom 2 steg standard. Precis där uppe. Jag hade krupit upp till den gläntan där så kommer du se dem. Ingen idé att krypa med dig, de är rätt ut själv. Men de står precis där uppe. Så håll väldigt lågt på dig. Såg den här guppen inte bra. Vet du vad vi gör? Vi kliver rätt ut på vägen där nu. Ja, men vi konstaterat att det är kokall. Vinden snurrar lite, men vet inte om det var det de bara ledsna. Vi var väldigt försiktiga. De stannade på under 200 meter så att vi låter dem bara lugna ner sig lite och pejla läget och sen får förhoppningsvis en ny chans. Jag följer efter. Jag ser kon utanför min vänstra axel. Ser du? Ja, ser du? Ser ut. Det är en pinntjur. Ja, det är perfekt. Ja. Tyckte du att det såg lite stor ut?
Okej. Det där gick ju väldigt bra. Det satt långt inne. De stod väldigt tätt ihop. Och det visade sig att det var en fjolårskalv. Alltså en riktigt dålig pincher. Såg vi när jag kom fram. Jag hade fortfarande bedömt den på liksom kroppen som en kalv. Men så såg man ju hornen och då är det ju en fjoling. Så att kul, vilket hundjobb, och nu måste vi gå ner och titta. Helt fantastiskt. Batalj kan man säga. Batalj, här har de ju stått och... Götafett. Det ser ut som vildsvinslagsmål. Duktig du är, tjejen. Alltså helt fantastiskt. Ja, kolla vilken... Var är din älg? Han var duktig. Så roligt. Så roligt. Här var väl ganska typiskt hur det här kan gå till, med att kon står och skyddar fjolingen i det här fallet och kalven. Det blir väldigt tajta lägen och de ställer ju sig gärna där det är lite skydd så här. Så det blev ett väldigt tajt läge. Ni kan se upp från var vi sköt någonstans, så är det ju uppe på lilla höjden, den ljusa höjden. Där, det lilla hålet här fick vi liksom hitta här till sist. För man vågar inte gå fram ännu närmare, för då börjar vi vara inne på liksom 20 meter och då är risken att en liten rörelse gör att de röjer sig. Så här ser vi ju en riktigt dålig fjoling. Det här är ju perfekt djur att ta bort. Jag vet inte vad skulle du säga, Joakim, att den väger? Är det 80 knappt? På sin höjd 80 skulle jag säga. Så att det är ju så en bra kalv ska se ut. Så att jag hade ju tagit det här för en kalv om man inte hade sett hornen helt enkelt. Så att det här var ur förvaltningssynpunkt en väldigt bra älg att skjuta. Nu återstår bara jobbet med att passa och få ut den här. Idag har vi valt att skjuta med Powerhead Blade, Sacos kopparkula. Och det är perfekt så här när man har möjlighet att ta skott som är under kontrollerade former och där det blir maximal kött. Man kan ta tillvara på maximalt med kött när man skjuter med koppar. Så att den här gjorde ju verkligen jobbet idag också. Nu ska vi ha ut den här älgen. Ja, Linus, kan inte du bara berätta? För där gör ju ni säljer ju en del sån här jakt, eller bedriver en hel del sån här jakt på Boxholms skogar. Vad skulle du säga är den stora fördelen med att jaga älg på det här sättet? Stora fördelen utan tvekan är ju att bedriva urvalsjakt. Ja. I lugn och ro, du kan gå in, du kan liksom bestämma hur gammal den är, om det är bra, är det friskt, är det sjukt, eller är det detta djuret vi vill ta ur stammen, eller är det detta djur vi vill ha kvar? Just det. Och då är det liksom perfekt att skjuta en sån här älg. Det kan inte bli bättre istället för en stor, liksom riktigt fin kropp, och säga att den har 4 taggar till exempel. Ja. Då är det ju bättre vi sparar 4 taggar och plockar bort den här. Hade vi inte haft så här mycket tid och kunnat lägga och titta på den och de hade bara kommit sprungandes i skogen, då hade ju den sett ut som att det var en ko och kalv. Så att, Och även det man också tror, liksom, om man nu ska plocka bort såna här, så är det ju många gånger man hör att vi sköt en pinntjur. Och då en sån här, den kan vara både 3 år och 4 år och fortfarande pinntjur. Ja. Alltså den blir aldrig större. Ja, alltså det blir en lite större kropp blir det, men det blir absolut aldrig något bra avelsmaterial i älgstammen. Så det är perfekt.
Då är det dag 2 här på Boxholm. Det var ju ett ganska ordentligt väderomslag igår där det blev från regn till snö och så snöade det under dagen och så nu har vi 8 minus. Det är stort sett vindstilla. Vi har släppt Jockes Ester som har gjort ett förträffligt spårarbete här. Nu är hon nästan en kilometer bort här. Och har liksom tråcklat. Och sen blev det ett riktigt ihugg i upptaget här, ser vi på pejlen. Så nu har vi en kilometer ungefär där vi har lite dum vind som vi står nu, men vi har ju mycket terräng emellan oss så att vi kan göra en ordentlig liksom, krok runt för att hamna i rätt vind. Så att, nu är det bara att köra. Då är vi i position rakt söder om älgarna och hunden som är på 270 meter. Nu, och så går det utför här. Så nu måste vi börja smyga ordentligt. Magisk skog där, det är precis som att jag är inte särskilt religiös, men någon där uppe har sagt att här ska det bo älg. Det är en fantastisk skog alltså. Men vad fan? Stanna nu. Det var ju rent öppet. Ja, det är ju sånt där liksom. Så det är väl därför det vandrar på lite grann. Då ser man ju, hon går på 10-15 ibland och hitan dit. Så ändå så gör vi en fuling att vi bara öser efter det. Ja, men vi har ju terräng så att får vi bara en knäpp emellan, då kan man ju komma upp och skjuta på kanske lite längre. Det är därför jag funderar på om vi skulle gå och ta våra slag. Det är svårt att närma sig uppåt. Ja. Så jag skulle vilja ta höjd bakom. Kör vi det? Rent ljud. Och jag menar, vi går ju ändå mot bilen så att... Ja. Det ser ju stort ut. Fast det där är ju litet. Va? Nej, det är hunden. Det är hunden. Små med. Kom här ner. Kolla vad lägger halven. Jag tyckte det så stort ut, va? Ja. Vad är din bedömning? Men alltså jag tänkte att det var kokalv. Då var det ju inte kalven där. Hon visslade av den nu. Fasiken. Men då ska jag ha släppt kalven här någonstans liksom. Om du hade spåren där. Jag hade kallspår där nere, så jag... Då är det nu.
Ja, det är så. Tyvärr. Ja. Men du vet, springer någon, lurar hon iväg hunden, så har den säkert gått upp i tappplanteringen där. Ja. Fasiken också. Ja. Typiskt. Då fick vi i alla fall se en av älgarna. Förmodligen har den här kon här i närheten ställt av sig den här kalven. Och det har skett flera gånger då, har han sagt. Ja, tydligen. Det har skett flera gånger. De har blivit lite luriga så. Ja. Eller duktiga så. Ja, exakt. Ja. Men jag vet inte, vi har varit inne på 150 meter 2 gånger. Tyckte att vi har nyttjat liksom, skallen. Men det är... Ja, du har ju en knapp nålfalla idag. Så att det är svårt att säga vad som har gått fel. Men Ester verkar roligt. Jätteroligt, de kommer ha fortsatt roligt hela dagen. Ja. Men vi har ju turen att vi har ju Henrik och Macho. Och han släppte och fick ståndskall för en timme sedan i stort sett. Och det står kvar i upptaget. Och han släppte på ko-kalvspår. Så att vi tar långa benet före och tar oss upp till Henrik och Macho. Då har vi förflyttat oss upp till Henrik. För det visar sig att det räcker ju inte att åka ner till Småland för att få tag i en bra älgjägare, utan man måste ju ner till Skåne. Så vi har Henrik och Macho. Henrik känner igen sen förra gången vi var här. Så, hur gick det här? Du släppte här i morse samtidigt som vi släppte och fick upptag. Och sen har Macho stått där och skällt på någonting. Precis. Vi får hoppas att det är älg. Vi håller tummarna för det. Av spåren att döma i alla fall så finns det älgspår här. Sen så återstår det att se när vi kommer fram. Se vad det är.
Macho! Kom här med dig! Kom här! Macho! Macho! Närsvid. Ja men alltså, det här var det bästa älgen jag har skjutit alltså. Herre min gud alltså. Och det här, alltså att lyckas komma in så nära med det här föret är inte... Ja, men nej. Jag tänkte det, jäklar vad nära ni är. Vi var ju på 20 meter där borta. Ja. Och så bara, men det här går inte. Och så var det för mycket skit i vägen. Men sen när jag började göra utfall, då tänker jag, då gör jag lite, för det är enda chansen. Och så kanske vi stöter dem, för vinden var ju helt rätt. Så, men Macho blev ju jävligt jobbig där. Alltså. Han såg ju oss liksom. Och då sprang de ju här, då gick de ju den här rännan. Så det var ju helt upptrampat här, de hållit på i 2 timmar. Så vi kunde ju bara hänga på fram här. Och sen så, men det är ju riktigt liten kalv alltså. Det var jättekul att det lyckades. Ja, jätteskoj alltså. Det här var ju roligt. Fantastiskt. Stort grattis. Det här blev ju bland det häftigaste jag har upplevt när det kommer till älgar faktiskt. Älgjakt. Framförallt med ställande hund. Komma in så här, jag trodde faktiskt inte vi skulle lyckas riktigt. Vi stod ju länge upp och tittade ner på dem. Och då kunde man ju se att det är en liten kalv. Men det var väldigt mycket skit emellan. Men sen så tänkte vi måste ju försöka ta oss närmare och åtminstone stöta ut dem kanske ur det här. Så att när hon gjorde sina kraftiga utfall, då tog jag några steg och bara liksom köttade igenom riset. För jag tänker, då har hon inte koll liksom. Och då, jag vet inte om det var det att Macho blev liksom... För han fick ju dem att flytta på sig. Och då hade vi den här stora rännan liksom, där de har sprungit. Som vi kunde gå fram i. Och sen hade vi tur att de ställde sig här bakom granen. Jag vet faktiskt inte om jag träffade första skottet eller om det tog i någon ris innan. Men jag hade tur att jag fick en chans till här. Eller om det sitter 2 i, jag vet inte. Men den blev på plats. Och det var kon inte glad över, kan man säga. Hon var väldigt nära. Ja, man ska ju ha lite respekt när man har när kon är sig där. För att ha träd nära eller någonting. Och kanske till och med backa undan. För att det är ju oftast någon minut, alltså 2 till 10 minuter någonstans. Men ofta så kopplar de ju till slut, men i början är det ju aggression. Ja. Och den aggressionen kommer ju tyvärr, så det gäller att akta sig för det. Ja, då är det, även om man ropar så är det inte givet att det hjälper. Det är precis som att de har inte förstått situationen. Ja, utan det tar lite tid att komma in. Det är som sagt, det är toppen. Det enda lilla detaljen, det är att han försvann iväg med kon. Men det löser vi senare. Ja, exakt. Ja, Linus, jag vet inte riktigt hur man ska sammanfatta de här 2 dagarna. Det är så jäkla kul att få komma ner till Boxholm. Jag är ju uppvuxen med älg, det var ju det man jagade när man var liten. Men det finns ju inte på alla ställen längre. Men här nere så man bara går den här magiska terrängen. Man bara känner på sig att här finns det älg. Och det gör det också. Vad skulle du säga, vad är hemligheten? Varför har Boxholm så mycket älgar för? Och inte vi hemma? Ja, men för det första så är det ju att vi har liksom biotopen här för det.
Och sen att med älgarna då så har Boxholms skogar alltid en långsiktighet. Man pratar mycket om gårdsförvaltning och oändlighet och det kan låta liksom trist för den ivriga. Ja. Men vi är inte så bordusa i våra beslut att det ska gå skyhögt upp eller ner liksom. Så långsiktighet, lugn och ro i skogen, använd sunt förnuft, ett stort jaktledarskap och ansvar kring det. Det är viktiga grejer för att förvaltningen ska fungera. Inventeringarna inte minst. Och sen är det också fantastiska kollegor då som har fattat grejer med ståndortsanpassning. Vi har tall där tall ska vara. Ja. Och vi har också liksom stora möjligheter till att kunna påverka viltbetet i det här området. Liksom. Ja. Alltså jag tror det här är någonting som känns som att vi ska kanske göra någonting mer av i framtiden. För att det ni lyckas åstadkomma här är ju wow, alltså så kul. Så att stort tack till dig Linus. Vi känner ju varandra sedan innan, men det är allt lika kul. Och till Henrik och Jocke som är ute och letar efter hundarna som glatt jagar vidare efter de andra älgarna som vi har försökt få tag i idag. Och till Våfflan, Macho och Ester, hundarna som har gjort fantastiska jobb. Och Boxholms skogar för att vi fick komma hit. Hoppas att ni har tyckt det var underhållande det ni har sett och kanske lärt er något också. Och att vi ses snart igen.